Hallå och välkommen till ännu en fiskeepisod med Tobias Renstam och David Lund. Och nu lägger vi ner gäddspöna och så fiskar vi abborre. I förra avsnittet fiskade vi gädda i den här grunda, lite grumligare sjön. Nu beger vi oss uppåt i systemet till en klarare, djupare sjö. Abborren är en fiskart som gillar att jaga med synen. Och både vad gäller antal och storlek så brukar det vara bra att välja lite djupare sjöar med lite klarare vatten. Där finns det ofta goda abborrbestånd. Så det är vad vi ska pröva idag. Nu ser vi ifall abborren är hemma och det är ganska tidigt i april där. Abborren här runt Stockholm där vi bor, den brukar leka någon gång ofta i slutet av april vid de här sjöarna. Och den leker egentligen i samma grunda vikar som gäddan. Man kan leka lite längre ut. De har yngel som blir pelagiska på direkten efter att de har kläckt. Så att abborrhonan är inne och lägger rommen inne som i vassen eller i ett nedfallet träd eller liknande. Och så hänger rommen där, kläcks och sen så blir ynglen frisimmande på direkten när de har kläckt, så liksom lever här mitt ute i sjön. Men nu ska vi testa och se om vi kan hitta abborren. Och varken jag eller David har fiskat abborre i år på något sjöfiske nämnvärt. Så vi vet inte riktigt vilket stadie de är. Man kan hitta abborre allt ifrån, nu ligger vi långt ut i sjön, fiskar på kanter som går in mot de här lekvikarna där man brukar påträffa abborren. Och taktiken här till att börja med, det är väl att fiska sig utifrån sjön, djupa grynnor, djupa kanter, och så går vi längre och längre in. Och den här tiden på året så kan man faktiskt hitta abborren både då på djupa kanter och grynnor men även längst in i vassen. Så vilka tekniker man använder är väldigt varierande. Det kan vara allt från en Texas-riggat bete till att man kör tunga jiggar. Nu har vi bränt av några spottar, haft något litet pill, men vi har inte fått någon fisk än. Men man ska inte vara orolig för det på det här abborrfisket på våren. De är rejält linniga, såna här stora abborrar i klara sjöar. Och det gäller bara att arbeta metodiskt. Nu har vi lagt upp mycket spön på kastdäcket. Det är kärrjiggar, det är dropshot, det är kräftor, det kan vara hårdbeten, det kan vara allt möjligt. Och sen fiskas det från djupt vatten in mot grunt. För som sagt, det är första passet där i år i den här typen av miljö för oss. Så att vi måste förstå vilket stadie fisken är i. Och som sagt, man behöver inte stressa upp sig. Var metodisk och fiska framåt, för att när det händer, då kan det hända rejält. Och då kan man få stor fisk. Men det är inget mängdfiske där heller. Det är något man gör för att få de här riktiga gröna lunsarna. Yes! Äntligen satt den, David. Nu har jag faktiskt en, jag tror jag har en bättre borre på alltså. Det är ganska fin borre. Se, jag kommer bak och tar den. Lite lättare ibland att gå ner
stolen här när man ska ta den. Det här var faktiskt en ruggigt fin borre. Härligt. Det var som vi snackade om i förra klippet. Det var riktigt jäkla segt. Men vi har rullat på med grejerna och ofta så tycker jag att det här funkar väldigt bra. Det finns ju kräfta i nämligen nästan alla sjöar. Och det funkar bra på de här borrarna. Och bakom mig här skulle jag säga, det här är typiskt abborrlekhabitat. Bara liksom lite stubbvass. Det här är väldigt djupt, det ligger att kasta ut på typ 10 meter. Och där stryker ofta såna här fina fiskar. Så vilken trevlig firre. Vi släpper den och de går ju sällan ensamma, så nu kanske vi kan få en till äntligen. En fisk på. Jag tror att det är en abborre. Bra David, du kan ta ankra du. Gädda. Ja, men det är något. Ja. Det har varit lite tufft här. Vi har ju fiskat oss ganska långt här. Vi har ju fiskat grinnor och kanter och gräs, sund och vikar och det ena med det andra. Ja. Bonusfångster är också fångster. Vi drog en ganska fin abborre här halvvägs upp i sjön. Och nu drog du dagens första gädda. Ja. Inte det jag var ute efter, men kul ändå. Det är alltid roligt med fisk. Generellt så tycker jag om lite styvar spön till abborrfiske. Men framförallt när det kommer till det här typen av fiske på ganska djupt vatten så har man verkligen en fördel av att använda ett lite grövre spö. Och jag fiskar nästan uteslutande med multirulle för den här typen av fiske. Till exempel större jiggar eller kanske kräftjiggar. Det viktiga här är att man alltså använder ett ganska styvt spö, till exempel det här spöet som jag använder nu, upp till 1 ounce och medium heavy klassning. Och sen för det här kräftfisket så är det väldigt avgörande att man har en snabb rulle så att man kan plocka hem slaktlinan väldigt fort. När man knycker runt den på botten, alltså hoppa fram den här jiggen och efterlikna en kräfta. Och därför använder jag rulle på 8 eller som den här 10,1 i utväxling. Tjoho! Den som inte ger upp får en borre till sist. Det har ju varit väldigt trögt där, men det är ju bara att kasta på. Jag är helt säker på att det är en supersvår dag, men nog finns de. Men som sagt, det är en svår dag alltså. Men vi hittade lite bytesfisk här på den här kanten. Och jag tror att det var det som gjorde att den där fisken stod där. David missade också priset hugg. Men det är ju bara att kasta på. Det är också mycket timing. Alltså när det händer, då kan det hända snabbt. Så ut med jiggen igen. Nu ska vi se. Superfin gädda. Tidigare idag så har jag fiskat med helt vanliga jiggar som inte har haft någon särskild smak eller lukt. Men när jag bytte till powerbait-jiggar av olika slag som har smak i sig så började jag få hugg i alla fall. Så det är framförallt när det är så här svårt fiske som jag tror att de här små marginalerna kan ge stor skillnad, till exempel om man har doft eller smak på betet. Så det kan vara det som avgör om man får fisk eller inte. För mig har det varit rejält bistert här idag. Men faktiskt alla fiskar jag fått, de har jag fått på smaksatta beten. Och jag har ändå rullat runt här på lite allt möjligt. Och olika tekniker, både metallbeten, gummibeten, dropshot. Men det är som David säger, det verkar vara smaken som har gett de få pillen som har varit här nu i de här riktigt tuffa förhållandena. Fisken är så tjuriga alltså. Men vi har en liten stund kvar att fiska, David. Ja, så det är bara nu kör vi. Keep on hammering. Det är riktigt busväder här. Det här regnet har övergått till snö.
Men det nappar ju i alla fall. Men nu nappar det mest gädda faktiskt. Det är tufft. Men det är roligt att fiska. Men abborrarna, de verkar ha tjurat ihop som sagt. Trevlig gädda. Mitt i stormen. Oh yeah man! Holy camole! Det mannen gör! Kolla! Galet fin gös. Sista som händer. Här ute i regnet. Vilken grym fisk alltså. Vi släpper den här. Och vi ska bara fiska 5 minuter till. Kanske vi kan ta en till. Och släpper den här snabbt. Du ser stelfrusen ut, David. Ja, det har varit en tuff dag. Framförallt här sista timmen eller så har det börjat regna och sen snöa. Så att det har varit svårt fiske. Men vi har fått ett par abborrar och så har vi även fått gädda och gös. Så att vi har ändå fått fisk idag trots de svåra väderförhållandena. Det var jigg har ju ändå varit melodin. Liksom ner, sakta på botten. Och absolut. Det var en rolig fiskedag tycker jag. Ja. Alla fiskedagar är roliga, men det är faktiskt kul att fiska också när det är trögt. Men man verkligen lyckas få fisken trots att det är svåra förutsättningar. Så nu sticker vi hem och så syns vi i nästa episod. Ha det bra, vi ses!